Hej Sandell, ska nu demonstrera Falkes nya vinterdräkt. Varsågod. Jo, no, det här Falkens nya vinterträningsdräkt som jag kommer med i år nu. Det här finns till påsien vid E-market Poppis, Itsevö, Kormo Andelsbank i Lillby och det här S. Andelsbank i Öres. Och det här priset på den här dräkten så är 250 mark. Det här utnämnds sig för en bra tavara. Och det här storleken finns från det här 120 till XXL, så det ska inte vara några problem. Mm. Varifrån kan man beställa det? Nå, så kan man beställa en då, om inte går det beställa från just T-market och det här Andelsbanken. Så sa han till ring till Sture i det här Solqvist i Ormo och ha telefonnummer hans i 22 055. Så det går till ring direkt och beställa. Mm. Och det här dräkten så har jag utnått in på, nu har jag svart och får lite gammal lite sidor. Men nu kommer jag på Rydzi, Falken och Pedersöri kommer i staden. Så på framsidan så är det inte riktigt bestämd än. Men här är en firma som kommer till sponsorer som kommer till andra reklamet på framsidan. Så han var lite färggrannare än den var ännu. Och det här Sture Sundqvist i Pormo och Tigare till ring. Telefonnummer 22 055. Och så förstås det här Andelsbanken då. Både i Pormo, eller Lillby och Överis. På T-market på Office. Så har vi en T-sotto jag undrar. Och det här T-sotto så är det häftiga T-sotto det här. Ta Falken Sport i med så den lyckor i bakom och man börjar frysa. Det här sotto så finns på alla tjärna ställen som är gatubiställe som dräkten finns det här vintern. Och priset på det här sotto är 60 mark. Och finns i samma storlek. Så beställningen på det här dräkten så ska vara in det här före sista april. För det här är väl lite bråt men att nu händer det. För om inte beställer nu för det sista april så då först nästa år var det beställt på nytt så det tar ett år för att få nästa år.